Hej på er, jag tänkte berätta om skola, om hur skolan beter sig och hur skolan är. För det första vill lärarna få reda på vad du är bra på och vad du är dålig på. Det du är dålig på, eller det du är bra på redan. Det här ser jätteljust ut, man bara tack. Men när du liksom inte är bra på det kan man vara typ att du är dålig. Det sa de till mig för 2 dagar sedan och att min engelsklärare bara: ditt engelska är skitkass. Så jag bara, tack. Och jag är inte bra på matte, men jag tror att det är godkänt i det. Och min mattelärare, först sen, jag hoppas att det är godkänt. Jag skriver, men då är det ungefär 1 poäng. 1 poäng efter det talet som ska bli godkänt. Och då så får vi göra omprov, och då gör han det en gång till. Och när jag inte får godkänt så vill han försöka igen. Men han vet att jag inte kommer få godkänt. Han vill bara driva med mig. Och den enda läraren som är normal där borta, det är väl kurator. En kurator. Och någon som frågade mig hur man blir populär i klassen. Jag är inte populär i klassen. För det första måste du kunna spela fotboll. Om du inte spelar fotboll så skiter de i dig helt plötsligt. Men du kan också bevisa om du är populär. Det är att du måste vara rik. Då blir du kompisar med dem. Bara för dina pengar. Då kan du ha tur. Annars, ja, så jag spelar ingen sport eller någonting, så de verkar. Jag skiter i det. Vi äter ju hemma också. Men jag kommer göra ett annat inlägg snart. Jag hoppas ni förstår det. Ni känner till det. Så, hejdå.